Matematik grundläggande, sidan 41. Hela den här sidan är repetition inför provet. Det här är ett litet test för att veta hur mycket man kommer ihåg. Fråga nummer 1. Skriv talen med siffror. 2175. 2175. B. 12205. 12205. 205. Om jag skriver 205 så det blir fel. Det blir inte 12 000. Därför måste jag skriva 205. Fråga 2. Vilket värde har siffran 4? Så jag tittar på 4. 9 är ental, 4 är tiotal, 6 är hundratal. Så siffran 4 har värdet eftersom den är tiotal, värdet 40. Och siffran 4 här har värdet 400. 400 eftersom det är hundratal. Ental, tiotal, hundratal, tusental, tiotusental. När det är hundratal betyder 400. Fråga 3. Skriv talen i utvecklad form. Utvecklad form. A. 700. 700. 20. 20. 3. 3. Precis som jag läser, på samma sätt skriver jag. Jag läser och skriver. Då läser jag 4000. Då skriver jag 4000. Plus 200. Då skriver jag 200. 9. Då skriver jag 9. Väldigt enkelt. Precis som jag säger och läser skriver jag dem. Hela tiden plus mellan dem. Det heter utvecklad form. Fråga 4. A. Beräkna summan av talen Y och Z. När jag ser ordet summa, jag går och skriver Y plus Z. Bara så här. Och sedan måste jag gå och se hur mycket är Y på den här tallinjen. Här är 0 och här är 40. Betyder mellan 0 och 40. Här måste vara 10. Här 10 mer 20. 10 mer 30. 10 mer 40. Betyder varje steg är 10. Tallinjer är olika. Ibland varje steg 1. Ibland varje steg 2. Ibland 5. Ibland 10. Ibland 20. Ibland mindre än 1. Halv. Men det här fallet, eftersom jag ser 40 här och 80 här och 0 här, betyder jag kan inte säga här är 1, då blir här 2, då blir här 3, då blir här 4, inte 40.
därför måste jag säga här är 10 och här är 20. Här är 30. Här blir 40. Här blir 50. Och här blir 60. Här blir 70, 80, 90. Här blir 100. Z är 110. Nu vet jag Z samma som 110. Y samma som 60. Och X samma som 10. Nu läser jag A igen. Beräkna summan av Y och Z. Y plus Z. Hur mycket är Y? Y är 60. Då skriver jag 60. Hur mycket är Z? Z är 110. Och hur mycket är 60 plus 110? Lika med 170. 170 är svaret. Såklart, jag kan göra så här. 110, 60 här. Ställa upp och börja. 0 och 0, 0. 1 och 6, 7 och 1 här. Nu tittar jag på B. B. Beräkna produkten av X och Y. Produkt betyder gånger. Hur mycket är X? X är samma som 10. Och hur mycket Y? Samma som 60. Betyder 10 gånger 60. Då måste jag skriva 10 gånger 60. Hur mycket 10 gånger 60? Jag har 2 nollor. Jag skriver båda. Och sen säger jag 6 gånger 1 lika med 6. Då blir det 600. Svaret är 600. Nu kommer vi till fråga nummer C. Beräkna kvoten av talen Z och X betyder Z. Kvot betyder dela med X. Och hur mycket är Z? Z här är 110. Då skriver jag Z 110. Dela med X. Hur mycket X? X är 10. X 10. Vi ser här X 10. Den här betyder, här är X och här är 10. Delar jag med 10. 110 delar med 10. Väldigt enkelt. Jag tar bort den här nollan och den här nollan. Svaret blir 11 delar med 1. Precis samma sak som 11. Svaret är 11. 11. Nu kommer vi till fråga nummer 5. Vilket tecken? Jag måste alltid läsa frågan väldigt noga. Vilket tecken ska stå i rutan? Det här är en ruta. Jag måste skriva ett tecken. Ska jag skriva D? Eller ska jag skriva D? Eller ska jag skriva D? Jag har 3. Jag skriver bara ett av dem. Bara den lila eller den röda eller den gröna. Så jag tittar på fråga A.
Här har jag till vänster 6 gånger 9 och till höger har jag 47 plus 9. Först innan jag skriver tecken måste jag räkna hur mycket är 6 gånger 9. Jag tittar i multiplikationstabellen och jag vet att svaret är 54. Svaret är 54. Sen går jag och tittar här. 47 plus 9. Hur mycket 47 plus 9? Svaret är 56. Svaret är 56. Nu jämför jag. 54 är mer. Eller 56 är mer. Vilken sida är mer? Vilka tecken ska jag ha? Eftersom 54 är mindre, då måste jag ha tecken som är så. Det här tecknet. Eftersom det här är mindre och det här är större. Det här tecknet, det här är öppna. Det öppna är mitt emot det stora talet. Så det här tecknet måste jag skriva. Men jag kunde inte först. Jag måste räkna, sedan skriva tecken. Nu kommer vi till B. Vänster 4 gånger 8 lika med 32. Jag skriver här. Höger 39 minus 7. 9 minus 7, 2 och 3 här. 32 vänster, 32 höger. Vilka tecken ska jag skriva? Ska jag skriva det här? Eller ska jag skriva det här? Eller ska jag skriva lika med? Ska jag skriva mindre eller större eller lika med? Eftersom 32 är lika med 32, då skriver jag lika med. Samma sak. Lika med. Inte större, inte mindre. Det är lika med. Nu kommer vi till C. 64 delar med 8. Hur mycket? Från multiplikationstabellen. Svaret är 8. Jag skriver här. 29 minus 22. 9 minus 2, 7. Och 2 minus 2, 0. Då blir svaret bara 7. Nu har jag på vänster 8. På höger 7. Vilka tecken ska jag skriva? Ska jag skriva höger är större än vänster. 8 är större än 7. 7 är mindre än 8. Jag läser 7 mindre än 8 eller 8 större än 7. Samma sak. Nu kommer vi till fråga nummer 6. 10 gånger 27. Hur mycket? När det är 10, jag skriver lika med. Jag skriver bara 72 och det här nollan bredvid. Då blir det 720. Fråga B. Jag skriver 12 så. Och sen hur många nollor? 3. Jag skriver 1, 2, 3. Fråga nummer A. Nummer 7. 300. Jag har 2 nollor. Jag skriver dem. Och sedan 5 gånger 3 lika med 15. Från multiplikationstabellen. Jag skriver 15 här. Svaret blir 1500. B. 6 gånger 7000. Jag har 3 nollor. Jag skriver alla 3. Och sen säger jag 6 gånger. 7 gånger 6 lika med 42. Från multiplikationstabellen.
Fråga 8. Ja, jag har delat med. När det är delat med kan jag ta bort nollorna. Den här med den här. Den här med den här. Den här med den här. När jag nämner den bara ett är ingenting. Ändras inte någonting. Så svaret är bara 24. B. Jag tar bort den här nollan med den här nollan. Bara ett kvar. Ett är ingenting. I nämnaren. Svaret är 650. Fråga 9. Avrunda till 100-tal. 688 nära 700. Då blir det cirka eller avrunda till 700. 700. Avrunda 75 till 10-tal. 75 till 10-tal betyder 75 blir 80. 80. 10. Beräkna med överslagsräkning. Överslagsräkning liknar avrundning, men här kan jag bara skriva enkla tal. Tal med nollor så att det blir enkelt att räkna. Så 802 skriver jag 800 eftersom 800 är enkelt. Nollor. Minus minus. 479 istället skriver jag 500 eftersom det är nära 500 och väldigt enkelt. Nu kan jag säga 800 minus 500 lika med 300. Det här heter överslagsräkning, betyder att man gör enkelt för sig för att kunna räkna. B. Jag har 3 saker, 72, 18 och 29. Jag måste plussa dem. 72 skriver jag enkelt. Någonting enkelt nära 72 det är 70. Och 18 enkelt blir 20. Och 29 någonting enkelt är 30. Nu kan jag räkna 70 och 20 och 30. 20 och 30 tillsammans blir 50. 50 och 70, hur mycket? Väldigt, väldigt enkelt. Lika med 120. 120 överslagsräkning. Att mina tal hela tiden finns nollor. Du ser, alla är nollor. Letar efter nollor letar efter att göra mina tal enkla att räkna. Här 6 gånger 48. 6 gånger 50 enkelt att räkna. Så jag gör det här 48 till 50. Nu kan jag räkna enkelt. Den här nollan skriver jag här och 5 gånger 6 lika med 30. Här är lite svårare. Här ska jag inte göra det till enkla sak som är nollor, utan jag måste gå till multiplikationstabellen och se vilket tal kan jag dela med 6 utan att rest är kvar. Då säger jag kanske 48 är bra. Så omvandlar jag det här eller ändrar jag det här till 48. Dela med 6 och svaret blir enkelt. Det blir 8. Nu kommer vi till fråga 11. Hur stor andel av figuren är röd? Det kanske här menar de röd, men det syns inte.
Kanske här är röd och här är vit. Hur mycket är röd? Bara en. Av hur många tillsammans? 1, 2, 3, 4, 5. Så 1 av 5 är röd. Hur stor andel är vit? 1, 2, 3, 4 av totalt 5. Alla är 5. Så här är svaret 4 av 5. Ja, nu har vi gjort testet inför provet och det är bra att man repeterar lite. Ha det så bra!